Sen, med risk för att det skulle bryta, så gjorde jag en naturlig del 2. Eller en medveten del 2, ska jag säga. Mitt smink som jag tagit slut på sen sist. Och det här är ju en hel del från mina midsommarprojekt. Men det är några andra grejer också. Jag kan ju börja med den här, smink och smink. Men det är ett chapstick från Chapstick, heter de. Classic Strawberry, solskyddsfaktor 10. Ingen särskilt, lite skumdoft. Kanske var en gammal, jag vet inte. Sluter den i alla fall. Sen har jag den här som jag äntligen lyckades göra slut på. Dior Addict 653 med miljarders glitterkorn i. Gillar konsistensen minus kornen. Den här blev faktiskt månaden sämsta i juni. För att den, ja, glittret var överallt. Här och här, ja, överallt. Hemsk. Kommer jag inte köpa igen. Sen har jag en annan produkt från mitt sminkprojekt. Gjorde slut på för länge sedan. Makeup Store Foundation, Jewel Foundation i färgen Stockholm. Den här tyckte jag om. Kan jag tänka mig att köpa igen. Det är ett sån här kakpuder. Foundation puder som jag använde som foundation också. Inte som puder. Så den gillade jag jättemycket. En till från det projektet var den här Paillesse bronsen. I färgen 1P tyckte jag också mycket om, kan tänka mig jag kan köpa igen någon gång. Jag säger inte så mycket om dem där, för jag vet att jag pratat om dem tidigare. Vad har vi mer då? Den här var inte med i något projekt, men det känns som att jo, vad konstigt. Jo, just det, var med i ett projekt som jag tror inte jag lyckades ta slut på. Eller vadå, jag fattar inte. Skitsamma. Smashbox Under Eye Primer är det väl? Eller vad är det här? Jo, det är det. Jag tycker att den här har jag pratat om förut, men det kanske jag inte har. Om jag har det så lyssna inte på. Ja. Den här riktade evigheter fick i någon box någon gång för miljarder år sedan. Fyller ingen funktion tycker jag. Så jag kommer inte köpa igen. På ämnet sånt. Ja, men det var ju för att den var med i sminkprojektet, men jag gjorde slut på den för länge. Nu fattar jag. Mm, okay. Det här var då en concealer från Maybelline som jag inte vet vad den heter riktigt. I färgen 02. Den gillade jag. Den var väldigt gammal dock, så jag vet inte om de görs längre eller så. Jag har en läppglans från Face Stockholm i backsippa. Lite kladdiga, kletiga. Lite meningslösa tycker jag. Jag har till läppglans från Makeup Store i någon färg som jag inte riktigt kan se nu. Den här har jag fått någonstans ifrån, men den här är helt full och har blivit gammal, så den har separerat och luktar lite plast, så den slänger jag. Det är synd när man får slänga saker, men nu är det så. Sen har jag det här, Glossy Box Glossy Pink, läppstiftet som jag hade också i projekt. Den här gröp jag faktiskt ur och så har jag lagt det sista i en ask, men den var slut liksom som... Inte i projektet, men efter projektet så gjorde jag slut på den här. Så skönt. Jag tyckte den var lite för tjock och lite för glansig, glidig på något sätt. Jag gillade inte den så mycket. Och så gillade jag inte färgen så mycket heller. Det var rätt skönt att ha på ändå, men det kändes alltid som att man fick liksom, oj, ligger den verkligen på läpparna nu? Så att den gillade jag inte så mycket. Den här var ju också miljarder år sedan jag gjorde slut på den. Det var ju den här Revlon var det inte. Det var Lumene. Wild Raspberries tror jag hette. Den här tycker jag är jättefin. Den har också gröpt ur och det sista lilla har jag fortfarande en ask. Den här kommer jag nog köpa igen tror jag. Den här tycker jag om jättemycket. Sen har vi några saker till. En läpppenna från Model Co. Jag kan inte få ut den längre. En liten sån med vässning på. En sån här brun nude-aktig. Kommer inte köpa igen. Sephora's Clear läpppenna kommer jag inte heller köpa igen. Svår att applicera tycker jag. Torr och nej. Gillar det inte så mycket. Sen har jag den här som också var från projektet. Och vad 17 var det för märke nu då? Det var ju från en skinliner eller så heter den. Vad 17 var det för märke? Kommer inte ihåg. Model Co var det väl inte.
Strunt samma, jag vet inte vad man får tag på dem, jag vet inte. Jag skulle inte köpa just den här, jag har helt redan hittat en annan som är. Jag använder den under ögonbrynen för att ljusa upp. Men det finns bättre än den där. Sen har vi lyft upp en grej häromdagen från Max Factor, Master Touch Under Eye Concealer. Den här tycker jag jättemycket om. Jag kan se om jag heter Fair 306 var det i den färgen. Så ska jag visa. Den hade jag också haft ganska länge, men jag skulle kunna tänka mig att köpa den igen. Den är väldigt liksom skir på något sätt, vilket jag gillar, så inte blir så tjockt under ögonen. Så är man inte allt för mörk så är den bra. Sen om man är väldigt mörk under ögonen kan man ju ta någon annan just den då. Sen har jag en corrector pen som jag har fått i någon box också, tror jag, för nagellack. När jag luktade skitäckligt på slutet. Och det är så här med påfyllningsbara pluppar. Jag vet inte om jag har slävat bort dem eller vad det är, men jag slänger den i alla fall. Jag måste skaffa en ny sån här, jag har ingen nu. Det är rätt bra att ha när man målar utanför. Och sen sista saken är min från Bourjois Happy Light Base Serum Matte. Varför läser jag alltid på franska sidan? Happy Light Base Serum Matte. Vad var det jag sa? Nej, Matte Serum Primer, så heter den på engelska. Den har jag på mig nu som sista. Den gör nog att man blir matt, men jag gillar den inte så mycket ändå. För den blir som smulig så här ibland. Jag vet inte, jag fattar inte hur den funkar riktigt. Så att, nej. Och de blir som liksom lite orange, ni ser kanske att den är lite orange. Så det blir som orangea smulor så här om man rör med foundation för mycket på den. Och så gör inte den primer som är min favoritprimer. Så att, nej, den kommer jag inte köpa igen, men det är kul att prova. Det var mina tomma. Hoppas att det var någonting som var till användning. Jag vet inte, kanske någonting. Vi ses i nästa video. Tack för att ni tittade. Ha det bra, hej då!